Mamma mia, ta mig ur detta vansinne! Dör då, rissa först! No. Men sluta, kom in och rätta din jävla hob! Jävla hob. För er som inte vet så är det det betyder. Oj! Jag trodde att du skulle säga det, men att du stoppar dig själv. Och så ja, men det är jättebra. Ida har kodord nu med. Ja,